Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop. Vill du bjucka på något Daniel Paris-komplex? För något skit sitter du väl inne med? Ja, jag hade alltid, när jag var yngre hade jag komplex för min näsa faktiskt, som är en aning stor. För att jag har mellanöstrigt påbrå. Men jag har faktiskt släppt det. Det är komplex även som vilket annat som helst. Ah, nu, jag var helt knäckt liksom. Nej, men komplex är som vad som helst. Det går över med tiden liksom. Så det är väl bara, be strong och kom ihåg. Hang in there. Det är lite det jag känner. Men du har faktiskt ingen stor näsa. Nej, men jag vet inte, jag tror att jag typ inbillar mig att den var lite allt möjligt. Och jag har vuxit in i den, ska man ändå säga, med mitt gigantiska huvud. Det har inte alltid varit så här stort. Men det var inte någonting som någon sa och så satte det sig, för så har vi ju hört att det är många som, ja, man får en kommentar. Inte riktigt, jag har aldrig riktigt brytt mig vad folk tycker och tänker mig. Det var mer min egen åsikt faktiskt. Ja. Så då spelade det inte heller någon roll när folk var så, men det är inte så farligt, utan för då tyckte jag det. Jag tycker det. Jag tycker i alla fall att du har en jättefin näsa. Åh gud, tack. Världens minsta fiol spelar världens sorgligaste lilla visa för mig just nu. Det är min näsa, eller hur? Damn you, du är upp gamla sorg. Det är det jag är här för. Okej, men du ville beröra... Och vad är du här för, undrar ni då? Ja, varför är du? Jag ska prata om ett... Alltså grejen, jag är ju en sjukdomsjournalist. Och grejen är, jag är inte bara det, jag är även synsk. Jaha, oj. Jag kan se trender innan de bryter ut. Kul, du borde syssla med mode. Men det är helt sjukt. I should be doing so much more than what I'm doing. Alltså det är helt sjukt. I can smell them. Kommer du ihåg att jag pratade om skönhet och om unga bloggare bland annat som opererar sig? Ja. Flera gånger faktiskt. Vad händer i förra veckan? Boom! Skönhetsbubblan på SVT Play har premiär. Skönhetsbubblan, vad är det? Ja, det är alltså ett program som handlar om varför man opererar sig. Ungdomar mest. Och man fokuserar då på en glamourmodell, Jane Timglas, som gör både det ena och det andra och har opererat sig. Henne såg vi bland annat i såpan. Den sista dokusåpan. Ja, men vi såg också henne i Mammas pojke. Katastrofkalkonen Mammas pojke. Ja, men det tror jag inte att hon ville. Stacken. Hon var med i något debattprogram nu i veckan på SVT just om det här. Precis, det har blivit världens halabalå kring det här programmet. Och man får följa då Jane bland annat och hennes operationer. Hon pratar om sin trasiga uppväxt och hennes då. Och jakten på skönhet. Och det man pratar om bland annat om unga bloggares påverkan och om hur den här, det har ju ökat alltså drastiskt, du vet, fillers, ingrepp, riktiga operationer på bara ett par år. Och väldigt unga är de ju också. Väldigt unga. Typ gör fillers i förebyggande syfte som 20-åring, man bara, men allvarligt. Precis, talat. Och man pratar här om överåldersgräns och liksom allt möjligt, och alla har verkligen lagt sig i den här debatten. Det som är mest diskuterat i den här dokumentären är att Katrin, opinionsfyllda Katrin, säger att Kissy öppnade upp dörren för fula tjejer med sina operationer. Och det säger hon då iskallt såklart. Och det här är då såklart väldigt väldigt diskuterat. Dels så svarade Kissy såklart direkt och sa att Katrin var en bitter kärring som klagade på henne, och hon var dessutom lite purken över att SVT hade använt henne då för att göra den här dokumentären. Och andra bloggar lade sig i. SVT bjöd inte debatt, där vi såg Jane och en uppenbart påverkad Hanna Widerstedt. Igen. Som vanligt, vad jag vill säga. Ja, hon är nog påverkad mest hela tiden. Och det är lite där, det här kugghjulet har satts igång. Och jag tycker, alltså det här bekräftar ju bara att jag kan känna doften att händer innan de bryter ut. Mm. Och jag måste ändå säga att jag tycker att det här programmet är fantastiskt. Det här är Vakna med The Voice, live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop.